Välkomna till den svenska finalen i Eurovisionsslag. Varje melodi får ni höra två gånger i olika orkestertappningar och med olika artister. Här är våra sångartister. Mona Grein. Carl Tonehave. Lille Berglund. Otto Brandenburg. Inger Berggren. Östen Warnebring. Monica Zetterlund. Akkompanjemanget. Göte Willemsson med orkester och sånggruppen Four Hits. Och underhållningsorkestern med Egon Kjerman. Det blir nummer 4 som inleder. Carl Tonehave sjunger När min vår. När min vän heter den. När min vän sökte min kärlek, en morgon slöjad i grönt. När min vän sökte min kärlek, då doftade blommorna skönt. När min vän vandrade från mig i solens flämtande glöd. När min vän Lolita, en klocka slår. Han kommer ej, tiden går. Lolita, du var en liv. Hans vackra ord. Det var en glad ung man med solbärsgrin som bad mig följa med som smakrotin. Han sökte något att sin fästmö ge. Han bad så snäll att jag gick med. När det är sol och hår och man är 19 år är det så lite man förstår. Och alla flickor små får låta sinne då när vintern går mot sol. Där äter trollet upp prinsessan och halva kungariket med. Vi ville ha sagor absolut med realistiskt slut. Där äter trollet och prinsessan, sen bör en omvärdering ske. För Glufs-Glufs är en fin person, men prinsessan ett spinnhusjon. Trollen ska drivas, trollen ska drivas. Allting ska rivas, allting ska rivas. Från tåg och annat välkänt. Den gav mig mitt livs svärmeri. Anneli, Anneli, Anneli. Vem ler med ett stänk av magi? Anneli, Anneli, Anneli. Jag kunde inte tro att det fanns en gång det drömland som besjungs i var dikt, var sång. Men nu, helt förundrad och mållös jag går i sagans underbara värld. Förkallade jag älvor för fantasi. I nattens dimmor och lysande trä tystnade fåglarnas sång. Månen förkunnade tiden är slut och slog sin silvergång. När min vän vände tillbaka en morgon slöjad i dis. När min vän vände. Anneli, Anneli, Anneli. Vems blick ligger löften ut i? Anneli, Anneli, Anneli. Vem viskar
förstummat och bländad jag står i sagans underbara värld. Jag visste ej förut att en stjärnas glans blir extra intensiv. Och halva kungariket med. Vi vill ha sagor absolut med realistiskt slut. Där heter trollet och prinsessan, sen bör en omvärdering ske. För Glufs Glufs är en fin person, men prinsessan ett spinnhusjon. Trollen ska trivas, trollen ska trivas, allting ska rivas, allting ska rivas från tåg och annat välkänt. Plötsligt sa goddag. Det var en glad ung man med solbarrsgrin som bad mig följa med som smakråd in. Han sökte något att sin fest med ge och var så snäll att jag gick med. När det är sol och vår och man är 19 år är det så lite man förstår. Bedrog du kan säga försvin. Lu, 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 lita. Hör inte på. Har inte glömt. Vill ej förstå. Det var de sex melodierna. Juryn, det är ni. Just det. Ni ska hjälpa oss att bestämma det och ni ska bestämma vilken ni tycker bäst om. Låt oss veta det på ett kort. Vi ska tala om adresser och sånt här sen.